Ja, här är vi då, Magnus Betnér, som kommer att hälsa, för nu ska vi ut. Äntligen. Ja, nu börjar livet på riktigt. Ja, nu är det fan riktigt hur det är. Ja, ja, på riktigt. Fan. Ja, då är vi alltså på väg. Vi ska åka till Dragon Gate. Nu ser du det här. Ja, så det är ju då någon gubbe från Kina som kom hit och byggde det här stället. Alltså det är helt... Alltså, vart är vi någonstans? Söder om Gävle, Älvkarleby. Det är ju massa kinesiska tecken, och vad kan det stå på dem? Det kanske står Dragon Gate. Och det betyder alltså fågelväggen. Men det är ju jävla mäktigt. Det här skulle ju... Varför inte... Varför blev det... Eller varför skulle det bli ett hotell? Det är ingen som vill bo här, utanför Älvkarleby. Så man känner som att man är med i en Akira Kurosawa-film. Han var väl japan. Det är ju ascoolt ju. Kolla hur jävla sjukt det är, inte eller? Tänker man att liksom så här, om det skulle vara en sån film, så är det så att någon kommer hit och... Ja, men lite som i Rambo, de... en kille som har bott i kloster hela tiden, och så bara mitt ska de möta upp honom. Då står han bara... I don't have time for that. Exakt så. Exakt. He was the best fighter. Nu bor han i solitude på Dragon Gate. Hela dagen han står bara... Vart är han? Men visst är man sugen på att bo här? Eller varför skulle det bli ett hotell? Det är ingen som vill bo här. Eller hur? Vad är det han ska sjunga med eller? Där vill jag. Väl, när vi flyttar in i vår lägenhet där vi ska bo i 2 dagar, ska vi sätta upp fågeln. Ja, oh, the beautiful bird, heartful bird. Ja, det är givet. Ja, den är underbar. Ja, nu åker vi och käkar någonstans, va? Ja, nu ska vi åka till Gävlebro. Husmanshak. Befinner vi oss alltså i Gävlebro, det legendariska stället där Kjell Höglund en gång kom. När Bob Dylan satt här inne. Där vi ska äta nu. Ja, där Bob Dylan satt och käkade själv. Med sitt team, satt längre bort. Och Kjell Höglund kommer fram och ska säga: I really appreciate everything you've done for me. Kjell Höglund har blivit superinspirerad av honom. Så går han fram till Dylan för att säga det. Och så säger Bob Dylan till Kjell Höglund: go fuck yourself. Här är alltså jävla bra. I give my life. Vad kan han ha varit? Kanske han satt här. Vi kan göra en reenactment lite snabbt. Om du är Dylan där. Jag är Kjell Höglund. Kommer Kjell Höglund. Här ser jag Kjell Höglund. Fan, där är Dylan. Go fuck yourself. Ja, då är vi alltså framme. Nu är vi framme. Här är huset antagligen vi ska bo i natt och imorgon. Wow. Och ha kalas. Där har vi en säng. Vi har ett vardagsrum och vi har... Ja, lite fjädrar och en drömfångare. Och du frågar om vi så vill... dåligt på natten. Ja, men så frågade hon om vi ville ha ett sovrum eller två. Ja. Men jag valde ett. Ja, då är vi på väg till gigget. Soundcheck. Det är ett konstigt ljud, eller? Vad heter det? Apa? Apa. Jag trodde att det var liksom ett så här hipster ölställe som har vuxit ur IPA:n och börjat med apa istället. Men det var en apa. Det är en tecknad apa. Felix Herngrens favoritställe för övrigt. Han ska en drive-by här sen. Ja, sådär Magnus. Ja. Då var första gigget klart. Hur kändes det? Det var jävligt roligt alltså. Det är ju det. Det är så jävla kul. Man kan vara lite gnällig innan för att säga, det är inte som det brukar vara. Det är så här, som det är. Men fan vad kul det är att stå på scen. Hur känns det? Nervös som vanligt att de kommer hata mig som fan. Jag ska gå upp och spela gitarr och det. Ja då Magnus, så var det här gigget klart. Ja, vad skönt va? Och så kan det vara ibland.
Nej, men det första grejet var skitkul. Och stället var ju liksom, de ville ju väl och sådär. Men jag tänker att det är små grejer som man behöver tänka på när man ska fixa stand-up. Som jag har ju blivit lite ovan vid att behöva kommunicera dem. För att jag bara är på ställen där jag alltid har varit förut. Jävla trött. Oj, vad är det här? Fan, sjuka vakon. Den var ju inte god alltså. Helvete. Och jag har varit nykter alkoholist nu i 12 år. Ja, jag kände att i Härnösand ska det hända. Kan vara minst... Vi kommer bli vräkta från vårt hus som vi hyr. Men så måste jag säga godnatt till den här jävlar. Kan man höja den? Bajungi!